Hallå Alpe och välkommen till min nya Let's Try på ett demo som lite information på ett spel som ska komma av Discord Games. De håller just nu på att fixa med spelet så då. Och sen så håller de faktiskt på att försöka få upp det på Steam. Så om ni tycker att det här spelet ser bra ut, då tycker ni ska klicka i länken där nere. Så kommer ni upp på en sån Steam-ruta. Och så kan ni klicka på ja. Alltså att trycka på ja. Så att det ska liksom kunna komma upp på Steam. Man röstar alltid så där för att kunna komma upp på Steam då. Men det var väl det jag hade att säga. Så om ni tycker att det här ser bra ut så röstar jag. Men vi kör igång, ser man vad knapparna är. Oj, har ingen aning om vad knapparna är. Okej, så slåss man. Så slåss man också. Finns ingen typ hoppa-knapp. Okej, det är mellanslag, okej. Okej, man slåss med dem. Okej, hoppa hem. Kan man ändra? Okej, man kan nog inte det. Okej, mellanslag. Jag är van vid mellanslag. Talk by. Okej, talk by. Okej. Jag kanske kommer göra en let's play kanske sen när det släpps en blind. Men vi får se. Ja. Liv. Okej, se vad den personen har att säga. Hello there. You must be new in town. You should talk to the mine manager down the way. I'm sure he will be happy to see a new face. Sure I will. Okej, så jag ska till någon mine manager. Kanske här. Innkeeper. Se vad de säger. Well, hello there. Then, after you get yourself warm. Oh, bla bla bla. Och så är den en chest jag ser uppe. Wow, vad högt han hoppar. Apple ha... Move how many, so... Okej, okay, rusty sword. Equip. S... Oj. Rusty sword. Nice! Jag kommer älska att spela när det släpps. Jag menar någonting med animationen på handen. När han upp och ner så här, som liknar Cave Story. Och om ni aldrig har sett Cave Story så borde ni kolla innespelet, för det är rätt roligt också. Men jag tycker det ser ganska liknande grafik och så här. Så jag kollade upp vilka som gjorde spelet. Men det är inte samma som Cave Story. Okej, jag har tydligen fått en nyckel då. Men det här är också ett sånt spel egentligen som man behöver läsa för att fatta om man ska gå. Ganska häftiga ljud. Au. Hur skulle jag veta? Hur skulle jag veta att det var mina där igen? Au, au! Oj, jag har fortfarande inte vant mig med att hoppa knappen är mellanslag, men... Jag lär bli van med det snart. Jag tycker att tråkigt är att man inte kan slå samtidigt som man går. Man går väldigt långsamt och gör man, men... Ja. Det kanske fixas. Au! Jag dog. Och så börjar jag ändå härifrån. Men
Jag hoppas att de fixar det där med att man kan gå samtidigt slå. Och sen hoppas jag att man kan... Vänta, jag sprang här. Map inventory. Okej, så det finns inget liksom... Okej, det är quit game där. Men antagligen lägger de väl till... options sen då. Åh. Tack. Au. Han sprängde sig själv. Okej. Oh. Sånt han sa ju potion. Ska se inventory. Oj. Nej. Potion of healing. Oh, det är alltså spanare. Så. You feel protected. Nu ringer Skype. Jag borde sätta dem faktiskt på större. Jag ska bara göra det lite snabbt. Sådär. Varför är den aktiverad? Okej, men nu har jag någon protect-sak i alla fall. Så jag ska vara... Aj. Jag ska vara mer protected nu. Tydligen. Jag älskar ljudeffekterna. Det är verkligen så här retro... ljud! Oh, det där hjälpte faktiskt rätt mycket. Får jag inte bli sprängd. Level up. Ändå vad gör man för level up igen? Okej, det är väl bara antagligen att liksom den här skadar väl mer. Okej, det försvann protect-saken. Mer potions. Rusty sword, jag fick ett till svärd. Men tyvärr har jag redan ett svärd. Anta att man kommer kunna sen köpa bättre svärd och sådär. Av det guldet jag får här eller. En till spanar där. Åh! Oh, pengar. Kaffe. Ja, oh, miss. Spanar. Åh! Oh. Mus! Seriöst, tänk vad häftigt egentligen att såhär speedrunna det här spelet. Oj. Nu var jag tillbaka här. Hur kunde jag seriöst komma tillbaka hit? Aj. Ja, antagligen för att jag... Ja, aj. Jag ska nog bara ta en... Oj. Till potion. Och det är en sån, vad heter det? Sprängsak. En stor råtta. Oh no. Antar att de inte har lagt till så mycket i det här demot nu. Man... Oh. Jag blir alltid överraskad inom det här. Growing. I grew. Okej, ja visst. Ta guldet. Säkert guld ifall om vi behöver den. Aj! Hur ska vi få... Åh! Oh. Jag är dum i huvudet. Mm, precis. Jag vet inte, ska jag ens? Okej, så jag ska
möta någon där då. Vad kan vi egentligen... Jag vet inte om vi kan köpa någonting av honom. Nej. Stone knife, rust sword, iron sword. Mycket guld, 98 guld har vi. Tunic, okej, okay, man kan köpa arm också. Och om ni inte riktigt vet vad de här typ av spelen heter så är det RPG spel. Kan vi se här. Oj, oj. Så den här vägen den här gången. Det är det. Det är de golden jag får då. Då gäller bara att döda många fiender. Okej, jag får tydligen ta de här små. Okej, lite pengar får jag av de små. Men det är inte mycket jag får. Ja, just det. Jag har redan varit här uppe. Ja. Kom igen. Jag måste se om jag har någon potion. Okej, mjölk hjälpte allting. Ge mig pengar. Här är någonting. Okej, nu är vi till floor. Fladdermöss! Oh. Apple. Måste äta. Oj, jag råkar ta en tredje när jag ändå var på gång. Critical hit! Wow, jag var dålig på att dö de här fladdermössen. Wow, vad jag flög. Sista! Okej, så det är ganska bra att ta de här lådorna också. För det kan finnas guld där. Oh. Bandan. Okej. Okej, så det vi är ute efter just nu är ett bättre svärd. Sen får vi köpa typ tunic sen. Nej, nej, nej. Okej. Okay. Oh, rusty sword. Okej, ska kolla lite vad vi har för något. Ta och dricka mjölk. Och sen en bandana. Oj. Man kan ha två svärd. Ganska häftigt egentligen. Head. Bandana. Kan man se ingen bandana gör man inte. Okej, okay, så jag kan även slåss med henne också. Det tänkte jag, hade jag glömt bort redan nu. Seriöst, det här spelet var så roligt så jag vill knappt sluta. Jag visste att det var en sån låda. Här har vi ett till sånt rum. Okej, floor 3. Vad ska det bli ännu värre fiende?
Åh hjälp, åh hjälp, åh hjälp. Bread. Tog inte hela, hoppas man. Nej, jag tänker inte. Det känns som att bara liksom längst ner. Där har du dem. Det är rätt skönt när det gäller speedrunner. Spelet. Så det är ganska skönt att man inte tar någon. Åh nej! Nej! Ja! Skit cliffhangers. Det här är faktiskt enda gången jag bryr mig om liksom story och liksom allt sånt där. Det här spelet var extremt kul. Och jag vill tacka för att ni har kollat på den här videon. Glöm inte gilla eller gå in och rösta ja så vi kan få upp det här spelet på Steam. Och ja. Så tack för att ni kollat på den här kommentaren och så ses vi i nästa klipp. Ha det gött. Och ni kan även testa demot, jag länkar i beskrivningen. Så ses vi i nästa klipp. Ha det gött.